Ikväll är det dags för en av årets absolut viktigaste galor, Tillsammans mot cancer, klockan 8 här i TV4. Precis, och en person som skulle haft en stor del i den här galan, det var den folkkära skådespelaren Johannes Brost, som tyvärr då gick bort i just cancer förra veckan. Vi har med oss kvällens värdpar, Tilde och Bengt. Ja, det här påverkar förstås galan. Ja, det är klart att det gjorde det. Johannes skulle, precis som du sa, ha varit med. Vi trodde in i det sista att vi skulle kunna köra en intervju med honom, men av olika skäl så blev det inte så. Nej, och det är klart att det liksom sätter allting på spel känslomässigt, inte minst inför kvällens gala. Men tyvärr så är det ju så här att varje år när vi gör den här galan så förlorar vi någon, upplever jag. Det är alltid någon som vi saknar när vi drar igång årets gala. Och i år är det då bland annat tyvärr Johannes Brost som skulle ha suttit här ikväll. Tillsammans med sina barn. Just nu är det väldigt lugnt här i annexet i Globen. Det är en mängd vita lappar som visar vilka det är som kommer att komma hit och framförallt var de ska sitta. Men när vi kör igång, då är det ett tusental personer här. Ja, precis. Och förhoppningsvis ännu fler som sitter och tittar framför tv-apparaterna. För det den här kvällen handlar om, det är egentligen inte så mycket gala, Bengan, om vi ska vara ärliga. Utan det är mer att vi brinner för att vi ska samla ihop så mycket pengar som möjligt till cancerfonden. Som naturligtvis går direkt till forskning. Som idag är forskning, som imorgon är cancerpatienternas sjukvård. Forskning, framsteg och förändring. Jag själv är ju ett exempel faktiskt på det. Därför att tidigare, för 40 år sedan, så var testikelcancer en sjukdom som var dödlig för 9 av 10 som fick den diagnosen. Sen hände någonting. Forskarna kom på ett nytt sätt att blanda ihop cellgifterna. Och vips, så tvärvände det. Plötsligt så överlever 95% av de som drabbas. Så det är tack vare forskningen som du står här ikväll. Utan ett spår av tvekan så är det så. Och det är också så att man kan konstatera att forskningen också har gjort att vi har liksom mycket större överlevnad på alla olika former av cancer överhuvudtaget. Det finns ju 200 olika typer av cancer. Och sen 50-talet så har ju faktiskt överlevnaden fördubblats. Det hade inte gått utan vanliga människor som sätter in en 100-lapp i månaden för att bidra till den här forskningen. Och det primära, det är alltså bli månadsgivare. Och ni kan faktiskt bli månadsgivare redan nu. En liten fusklapp till det. Ja. Telefonnumret för att ringa in är 099 90 920. Eller också är det ett sms. SMS-a. Då skickar man ordet tillsammans till 72 900. 88. Den här lilla lappen har vi snickrat ihop själva just till nu, till Nyhetsmorgon. Men vi kommer naturligtvis att visa numren många gånger under kvällens gala ikväll. Som gästas som vanligt ändå, får man ju säga, av fantastiska artister som alla brinner för frågan och som har en egen personlig relation till cancer. Janice, Robin Bengtsson, Camilla Läckberg kommer att vara med. Ja. Bland många andra. Bo Kaspers, Jan Malmsjö. Jan Malmsjö. Ja. Och som sagt, Jenny Alvesjö också. Eller hur? Precis. Tack så mycket för det, Tilde och Bengt. Ja. Självklart så vill jag vara på plats ikväll, den här otroligt viktiga kvällen.